Vem fes? Jag! Ja, känner du inte? Jo, det var skönt! Känner du inte skönt? Ja, Luda! Hej då! Tja! Hej! Tja! Blogghörnan! Hej! Episod 2, nu är det vi tre istället. Får ni veta lite om oss liksom? Marcus och Kalle och Dara, nu är vi istället. Det är samma princip då, vi har lite lappar här i med grejer att diskutera om liksom. Jag tar en lapp. Ludde börjar. Och sätter igång så vi... Ja. Har du skrivit på kaffefilter? Vi skriver på kaffefilter igen. På kaffefilter. För vi har inte råd med papper. Ja, det är liksom en, man får välja. Skära av ditt ben, eller din arm. Jag tror jag skulle ta benet alltså, för det finns så här bra protesgrejer. Armen är så här, då kan man inte så här greppa grejer. Jag hade fan tagit arm alltså, för det. Det hade jag med. Jag tror jag vill ha min arm kvar alltså. Benet är så här, vad spelar det för roll? Okej, det är sant. Man kan inte spela CS. Vi kan inte lira kontra. Tänk dig, nu ska filma med vårt ben. Vi ska filma med kameran så här. Nu är det min tur. Nu är det Sebbes. Favoritmusik. All musik utom dansband. Jag gillar nästan all musik också. Inte dansband. Det låter tråkigt när alla säger, men jag också så här, lyssnar på det mesta. Ja, på allt. Fast jag har lite olika i favoriter alltså. Typ. Jag gillar att lyssna på typ Wu-Tang och jag gillar inte musik. Reggae heller. Alltså, reggae är riktigt. Ja, eller hur? Det är också. Inte house. Ja, men jag lyssnar mest på rock och sen så här feel good musik. Kygo, det är jävligt skönt. Ja, det är inte house, det är nej, bra. Det eller alltså, bra. Det, vad heter det? Justin Bieber är bra faktiskt, ja, tycker faktiskt, jag också. Ja. Han har några jävla bra låtar. Han har bra låtar nu. Nej, det finns mycket bra musik. Ja, det är alltså... Rock, jag älskar rock också, men vi går vidare. Svensk rap är bra. Bullet for my Valentine, väldigt bra. Random Battle. Linkin Park. Favoritfilm? Jag kan ju säga direkt då, för jag såg den nyligen. Jag gillar Straight Outta Compton. Den är fruktansvärt bra. Eftersom att jag lyssnar på deras musik väldigt mycket. Jag har inte sett den faktiskt. The Martian, fett bra. Den såg jag nyligen på bio, den var väldigt bra också. The Martian, den rekommenderar jag att se faktiskt. Jag rekommenderar Straight Outta Compton. Jag rekommenderar all film. What? Ja, all film. Alltså det är en film som heter all film. Nej, det är inte. Serbian film. Inte, inte den. Nej. Pirates of Caribbean, väldigt bra filmer. Fight Club. Och som Marcus sa i förra videon, jag gillar Sagan om ringen väldigt mycket. Alltså Sagan om ringen, alltså så här klassiker liksom, riktigt kända filmer, jävligt bra. Dokumentärfilm däremot. Det är bra. Sett, det borde titta dock på. Dock har jag aldrig sett Harry Potter faktiskt. Jag har aldrig sett dig. Gå härifrån. Ska jag spoila? Harry Potter är skitbra. Nej. Hagrid. Men favoritfilm vi har. The Dark Knight. Dark Knight, fett bra. Jokern, kung. Gammal film. Gammal film. Det är bra. Ja, men svartvit stumfilm. Det är bra grejer alltså. Singing in the Rain borde ni se, den är bra. Singing in the Rain. Vilket land vill du helst åka till? Legoland. Alltså, egentligen vill jag åka till USA. Thailand, men jag har redan varit i Thailand. Men jag tyckte om det väldigt mycket. Kina, Japan. Om man säger ett land jag inte har varit i, då skulle jag vilja Grekland eller USA. Jag vill åka till USA alla dagar i veckan. Eller, det finns så många olika ascoola städer att åka till liksom. Ja. New York, Las Vegas, Los Angeles. Fast om man åker till USA, då vill man vara där ett tag. Då är det över en månad man ska vara där. Hollywood, ja det är sjukt. Till Japan, för det verkar coolt. Ja, Japan och Kina verkar fett. Japan och typ så här bland bergen, du vet. Ryssland? Nej. Nej. Nordkorea? Nej. Nej. Nu fortsätter vi då. Yes. Varför la någon i tomt kaffe där? Ja, men det får du bestämma vad vi vill. Gött med kaffe. Då tar jag en lapp istället. Det var tomt på den, ja. För nu, om den är tom igen alltså. Godaste teet. Pepsico mango eller... Lipton original skulle jag säga där. Earl Grey. Eller turkisk te, det är jävligt. Säger du Earl Grey? Du vet det där äppleteet som jag har, Sebbe, som du alltid brukar. Ja, det är väldigt fint. Det är gott. Men det är såhär päronchoklad, det är ganska nytt. Det är fan gott där. Aldrig smaka. Jordgubb, jävligt jävligt den klassiker. Den är ny liksom. För mig. Strawberry cupcake, väldigt bra också faktiskt. Den är god. Den låter god. Den är väldigt god. Men Lipton overall och sen turkisk te, väldigt gott. Ja, turkisk te. Bus eller godis? Vad fan ska man svara på den? Nu är det Ludde som är i farten igen. Alltid Ludde som är i farten. Det är alltid Ludde, han är så jävla snabb. Ludde, nu får du förklara här. Okej, så här. Vad menar du med frågan? Nu vill jag höra. Jag tänker så här, när det blir så Halloween-tider så tänkte jag bara ta en liten busig fråga här. Och då väljer du bus alltså? Ja, så här, om jag ska göra ett bus, eller om jag får välja vad jag ska göra, om jag ska äta godis eller busa, så vill jag busa. Det är mycket roligare. Men om jag skulle välja om jag får godis eller att någon busar med mig, så skulle jag välja godis. Fast det är sant, busa med någon är jättekul. Och så bara sprängas brevlåda. Den här 20 gubbe alltså.
Life. Slänga så här en raketer är kul. Så här raketer är väldigt kul. Men om man tänker det, Reese's som vi käkade i vår godisvideo. Hade det varit godiset? Ja, då... Då hade jag fan valt godis. Ja, det hade jag också. Mm, mm. Fan alltså. Men så, ja, det var det då, antar jag. Då tackar vi för oss. Tänkte vi köra en enkel film idag, för att Marcus och Dara är borta. Vi tänkte filma lite helgen, vi hade ont om tid idag, så vi tänkte vi gjorde en enkel film. Hoppas du tyckte det var okej i alla fall. Hoppas du tyckte det var okej, som sagt. Men fick veta lite så kommer vi med bättre filmer nästa vecka, det lovar vi. Tack för oss! Men gilla videon och prenumerera jättegärna på kanalen. Det uppskattar vi väldigt mycket. Ja, det uppskattar vi jättemycket. Kommentera gärna något kul också, om ni har någon idé på film vi kan göra. Då hörs vi nästa film. Nu går vi och dricker te.